Du lyssnar på berättelsen om Tuggberit och Werner. En berättelse om två vänner som har varandra men inga andra. För känsliga lyssnare vill vi varna att Tuggberit och Werner kanske använder ovårdat språk, gör saker som ingen annan gör. Välkommen om du törs till Julkatastrof med Tuggberit och Werner. Tuggberit och Werner sitter tillsammans i köket. Man hör enbart klockan ticka och en och annan granne som fått hicka. Håll käften, klockjävel! Och så var friden slut. Werner skakar på huvudet och funderar kring hur han ska göra för att få frid till jul. För är det något som är viktigt för Werner så är det lugnet. Ska vi stänga av klockan? Hur ska vi då veta vad klockan är? Det är en bra fråga. Vadå, vad klockan är? Jag frågar om vi ska stänga av den. Jag fattar inte, hur tror du att du ska veta vad klockan är då? Om vi hade en sån sandklocka. Det kan vi fixa hemma. Jag går ut till lekparken. Varför då? För att hämta sand. Det har jag i min strumplåda. Werner brydde sig inte ens om att fråga varför. Han antog att Tuggberit hade haft sand i strumplådan av någon smart anledning. Vännerna satt i alla fall igång och tillverkat sandur. De använde sig av två gamla tomglas som de tejpade ihop. Men först fyllde de ena flaskan med sand och lite vatten. Det här funkar ju inte, det blir klumpigt. Precis som du då. Vad säger du? Skulle inte jag funka va? För husfridens skull är Werner beredd att göra många kompromisser. Nu när klockan var avstängd kände båda hur tyst det var i lägenheten. Men då hörde båda hur kylskåpet började brumma. Håll käften, kylskåpsjävel! Ska vi stänga av kylskåpet? Hur ska vi då veta hur många grader det är i kylskåpet? Inte vet jag. Men om vi tar ut de termometer som hänger utanför fönstret och sätter den i kylen, då kan vi se. Jippie. Tillsammans slet de av termometern som satt fastskruvad i betongfasaden. Tuggberit stängde av kylskåpet och slängde hastigt in termometern för att inte släppa ut kylan. Stolt klappade hon sina händer och skrek. Jippie! Vad tyst och skönt det är. Efter ett par timmar då vännerna suttit och löst korsord tillsammans kurrade det i världens mage. Vet du vad klockan är? Jag börjar bli hungrig. Inte vet jag vad klockan är. Du har ju inte vänt på sandklockan. Oj då. Tillsammans tömde de kylskåpet och la maten i ett kallt bad. Vad som händer vännerna imorgon, det får ni veta då. Tack och hej.